It's the one and only Deco Double G. Snoop Dogg! Snoop Dogg! Da-da-da-da-da. You know I'm mobbing with the D-R-E. Da-da-da-da. Hej och välkommen till Donkey Kong Gaming Retro och andra spel. Idag är vi tillbaka med en ny video på min kanal då vi ska spela så mycket som Diablo 3 med en kompis denna gången. Och som sagt så var det ett tag sedan jag spelade Diablo 3, men dessutom så kommer det bli så här att vi kommer köra en hel del nytt på kanalen. Och då jag bestämde mig för att vi kommer köra en del RPG som jag sagt tidigare i min vlogg helt enkelt. Och som sagt, jag har inte hunnit gjort någon ny kanaltrill för det ännu. Men jag kommer att göra det helt enkelt. Så för er som vill se andra spelning på kanalen också, så kommer vi sammanfatta en hel del av vad vi kommer att göra på kanalen. Och det blir ju som sagt det vi har tänkt att göra. Och som sagt så är jag inte så sugen på att spela för tillfället. Då så var jag inte så sugen på att spela Batman överhuvudtaget. Så då blev det helt enkelt inte det. Utan då tänkte jag så mycket som att det blir då att spela lite Diablo istället. Jag kommer och göra en del på den här kanalen tillsammans med några kompisar då helt enkelt. Då, och så blir det som en liten serie helt enkelt på kanalen där jag spelade Diablo 3 då. Och ja, i dagens första avsnitt så kommer jag bara att spela med en av mina kompisar helt enkelt, Mattias då. Så ja, jag har som sagt inte spelat så mycket Diablo 3, utan det är förvisso ett spel jag gillar att spela och hoppas på att jag ska kunna spela mer än vad jag gör helt enkelt. Och dessutom så hade jag som sagt headsetet i, så då kom inte ljudet förhållandevis som jag hade tänkt här på klippet. Men jag tänkte vi får försöka lägga till lite bakgrundsmusik istället sen efterpå. Men det är väl det vi kommer att göra i alla fall i de första tre episoderna i alla fall som jag spelar in, kommer att vara så. Men sen så från och med nästa episod tror jag blir, om jag inte har fel nu då, så kommer ni, kan jag inte köra med headset i, utan då kör vi utan helt enkelt. Så ljudet kommer in som vanligt helt enkelt, om jag lyckas få någon på det då. Men det är det då förstås. Så så då är det inte ni tyvärr höra så mycket av vad som händer i videon. Men eftersom jag annars har lite kommentarer här bara på denna videon helt enkelt idag. Men det är vad vi har tänkt. Och även framöver så kommer det bli tänkt att det kommer bli som sagt även massa Diablo 3 videos. Och bland annat så kommer vi att köra det gamla vanliga också på kanalen som en väl och allt det här helt enkelt. Och för er som nu vill se lite annat på kanalen, så kommer ju det att komma också nu. Så eftersom jag inte riktigt vet vad vi ska spela alltid, så kan det hända att det kommer lite nytt ibland eftersom jag har dåligt med idéer och vill testa något nytt helt enkelt. Så det är vad det kommer ingripa då. Och som sagt, och vad gällande RPG-spel då, så har vi en hel del
olika RPG-spel och välja på. Men ja, vi kommer väl helt enkelt att köra ett i taget på den här kanalen ändå, som det blir just nu då, om jag inte, ja, om det inte blir något uppehåll med, något längre uppehåll med Diablo helt enkelt. Det beror helt enkelt på när de jag brukar spela med har tid att spela med mig helt enkelt. Det beror helt enkelt mycket på det. Det är också så, om det skulle bli något uppehåll i den här serien, så ja, då blir det väl i så fall att jag innefattar och spelar in något annat RPG-liknande spel istället och lägger upp den tiden, så att i alla fall kommer något RPG-spel när inte, ja, inte Diablo 3 kommer då, utan det kan bli lite blandat, som Baldur's Gate och de här till exempel då. Och som sagt, så har jag ju inte bara Baldur's Gate på helt enkelt, och jag har som sagt ju Baldur's Gate på PC och Xbox, men då blir det i så fall att jag kommer köra Baldur's Gate på Xbox i så fall, om det vill sig så. Och då är alltså första Baldur's Gate spelet helt enkelt, som vi får se hur det kommer gå. I alla fall, för det kommer också köra på kanalen, och sen någon gång så kommer jag väl att försöka skaffa det andra också för den delen, så att vi kommer köra det andra på kanalen också bland annat då. Men sen så har vi väl över en del till vi kommer köra. Till exempel så har vi Dragon Age också, som ett spel jag kommer att köra på kanalen längre fram då. Och Final Fantasy-spel kommer vi köra lite olika på kanalen till och med. Så det är väl det. Och sen så är det mer, ja, det är en hel del i alla fall, men jag ska inte säga alla nu grejer, för det får ni reda på i kanaltrillen sen exakt vad det blir för spel på den kanalen. Och ja, jag kommer inte göra kanaltrillen den här veckan, men det är nog faktiskt så att den kommer att komma kanske under nästa vecka någon gång, eventuellt då, om jag hinner göra den då tills dess. Annars så ja, får vi se vad det blir och lägga upp video istället. Vi kan eventuellt bli att vi tar en NHL igen på kanalen. Och då har som sagt en färdiginspelad episod på B-Pro säsongerna som sagt då, som vi eventuellt skulle kunna köra på kanalen. Och som dessutom är färdiginspelad också för den delen, som bara i stort sett bara ska läggas kommentarer på då. Och ja, antingen blir det eller så blir det. Och så just det, och så har jag en hel del idéer till nu, och det är ju det att ja, de kommande episoderna på typ Quantum Break och vad mer för spel jag tänkte på nu, det var väl Sunset Overdrive och Middle-earth Shadow of Mordor, som inte är inspelade då, alltså de kommer jag och faktiskt livestreama någon här framöver istället. Så då blir det att ni får helt enkelt kolla när jag livestreamar det. Men för er som inte kan se min livestream då via Twitch, utan så kommer jag ändå lägga upp de episoderna ändå helt enkelt på i efterhand på kanalen helt enkelt. Så ja, då kan jag börja att jag kör, vad är det kanske, ja,
typ två. Då kanske jag började sätta ihop typ två episoder på en livestream istället. Så ja, nu lär ni få två episoder in i så fall. Och då är väl det då att då kommer jag ju inte att lägga upp dem på video, utan då får ni ju videon för livestreamen i efterhand istället. Och jag hoppas att det är okej för er del att det gör så på det viset. Då ja, jag ska försöka klara ut de spelen lite fortare helt enkelt. Och så kommer vi även att köra en hel del annat roligt på kanalen. Men som sagt så kommer vi att köra en hel del. Och ja, det var bara för att jag spela in den här när var det typ så pass sent idag ändå, så det var därför jag hade headset istället. Dock så det blev som det blev med det då, men annars så vanligtvis så kommer jag väl att försöka se vad vi annars ska göra på kanalen i stort sett för spel. Men det finns en del att välja på både inom RPG och nu vanliga spel överhuvudtaget. Du har spel både på Xbox 360 och gamla Xbox och PlayStation och till och med. Så ja, spel finns det gott om att välja på i alla fall. Och dessutom så ska vi väl ändå med också, så ska vi väl försöka och uppnå ett mer spel på kanalen, som jag inte riktigt har bestämt vad det nu. Men ja, det kommer lite olika då och då helt enkelt. Men ändå är i farten och kommer på vad jag ska spela på kanalen, så kommer det något nytt emellanåt. Och ibland kör vi på det vi har innan vi börjar ett nytt och sådana grejer också kan det vara vissa gånger. Men nu så ja, och det dog jag också, vilket jag lyckades göra ett antal gånger i den här videon. Som sagt, det var ett tag sedan jag spelade Diablo 3 då, eftersom jag inte har gudne fast vad jag spelade här sist. Det var nog som sagt, det var det var så mycket som ett år sedan. Ja, det kan inte ha varit, men ja, det var bra länge sedan jag spelade i alla fall, eftersom ja, jag har inte haft någon att spela med. Så har det inte blivit av att jag spelare, och jag tycker som sagt det är roligt att spela med kompisar när jag sitter och spelar själv då helt enkelt. Så ja, det är väl det jag brukar och satsa på helt enkelt, att det blir som det då. Och för att ha koll på alla episoder på Diablo 3 då, så ligger spellistan i beskrivningen helt enkelt. Så det är bara för er att klicka på den, så kommer ni helt enkelt att få hela Diablo 3 spellistan helt enkelt, med alla episoder och sånt. Om ni skulle missa någon episod och inte hinner se den här första episoden. Och som sagt, längden varierar då dessutom lite grann från, ja, med alla som sagt alla episoder på den här kommer jag hålla mig under en timme. Så det är garanterat rätt så okej längd, runt 40 minuter cirka, runt 40-50 minuter så där ungefär. Vad de här episoderna kommer
bygga på då. Och sen så kommer vi väl och se om vi inte ska ta och försöka komma igång med streaming snart igen också. Då har jag fixat så jag ska få lite bättre med mitt internet i alla fall. Så förhoppningsvis ska jag väl kunna streama om det inte blir att lagga eller någonting sådant problem då, men det beror lite helt enkelt på det där. Och vi ska se vart vi ska gå nu då. Vi ska alltså hit och försöka få ut dem där små små vet jag inte om de är, men ja, små är de inte i alla fall, men det är väl som det är som sagt. Och vi ska även hitta på att vi har en hel del roligt framöver. Och som sagt så ja, kommer vi att spela en eller 17 sen också på kanalen helt enkelt. Men på Xbox då kommer det bli. Men då det nämligen är så att enbart nu så kommer jag och först var jag menade att jag skulle egentligen gömma av med PS4, men nu har jag helt enkelt bestämt mig för att spara den istället, för den helt enkelt inte finns i butik längre helt enkelt. Så jag vill inte jämföra precis på nu heller för den delen. Så då kan jag lika gärna allt i USA då. Och då tänkte jag, nej, då är det lika bra att jag behåller den istället. Så kan jag i alla fall spela åtminstone Diablo 3 och det är då helt enkelt som de spel jag har tänkt. Och så kanske något gratis spel från PlayStation Plus och sådant. Men det dog vi igen. Och det var faktiskt andra gången jag lyckades dö på kort tid i det här spelet. Men som sagt, ju mer jag kommer in i det så blir det helt enkelt att jag blir van nu. Och vi får se om vi har någonting vi ska sälja. Fast nu är vi på hel kategori, det märkte jag. Men det var nog en hel del vi skulle kunna sälja, eller? Om jag inte har fel. Nej, det har jag nog inte, men så, nu är jag klar här i alla fall. Och vi ska väl se om vi inte ska gå vidare alldeles strax helt enkelt. Och ja, som sagt ska jag försöka få upp den här nu i videon i tid i alla fall. Så ja, jag får låta den stå och rendera i natt helt enkelt. Så ni som ser det här nu kommer få se det i på fredag någon gång under dagen. Ska jag försöka ladda upp helt enkelt. Så ja, det blir det jag ska försöka fokusera på nu, få den här färdig och få upp den i tid på kanalen. Och så har vi väl lite annat också vi ska kanske hitta på. Men för er som vill säga FIFA, så kommer det att finnas en FIFA-video uppe imorgon också på min FIFA-kanal helt enkelt. Där jag kommer att snacka lite FIFA 17 helt enkelt. Och FIFA 17-legender är det dags för då i den videon helt enkelt. Som vi tar och hittar på då. Och sen apropå, ska vi se vad vi ska hitta på här på söndagen då. Har jag väl inte riktigt bestämt ännu vad jag ska hitta på för video på söndagen. Men
Det får vi helt enkelt se om det blir. Eller vad det blir. Helt enkelt. För jag ska se vad jag har liggandes för oinspelade eller oredigerade videos på datorn helt enkelt. Så vi eventuellt skulle kunna använda då. Eller som jag inte har ens redigerat ännu, så som jag skulle kunna hitta på för den här kanalen. Helt enkelt. Jag vet väl att jag har någon Quantum Break-episod liknande, eller det är nog några stycken snarare innan vi börjar vi livestreama resten på det spelet. Och sen så har vi väl även att vi ska så mycket så spela med NHL också kommer vi göra självklart, men det lär inte spela in förrän till veckan då någon ny NHL-video helt enkelt, för vi har en liknande som färdiginspelad som bara är att använda. Men nu vill jag inte ladda upp min NHL-video så här jättetidigt, eller båda episoderna så kort efter varandra, utan vi tar och låter den låter lägga upp nästa till veckan någon gång, någon dag, om det blir tisdag eller fredag. Det får vi helt enkelt se där. Sen så har vi väl inte mycket mer än att vi ska väl köra på som vanligt. Och så har jag en del annat liggnas också som ska fixas till min FIFA-kanal som jag kan använda helt enkelt då även där. Men vi får se vad det blir då helt enkelt. Så jag har ju som sagt lite att göra. Och ja, som sagt, gällande RPG-kanalen då så har jag ju faktiskt lagt upp en video som ni kan kolla på hur vi ska gå tillväga med den kanalen, vad vi ska hitta på istället för RPG-spel där nu då. Helt enkelt, jag kommer ju inte sluta med den kanalen, utan det är bara det att vi får helt enkelt hitta några andra spel vi kan spela på den kanalen helt enkelt istället för de RPG-spel jag hade gjort först, som ja då inte kommer lika så bra med, vilket betyder då att vi kommer ta reda på det vi har. Och dessutom så kommer ju softparken kommer tillbaka hit igen som sagt. Och ja, och sen så kommer jag ju boka softpark till någon gång här framöver, i alla fall till Xboxen, Xbox One också. Så vi kommer köra softpark, mycket roligt där. Och sen så Batman får se när jag känner för att spela. Jag har liksom kört fast i spel, så det är inte så kul att spela just nu. Då är jag egentligen menar att jag försökte spela in det först idag, för jag tänkte att vi skulle lägga upp det på fredagen, men det misslyckades totalt. Jag kände inte för att ladda upp det överhuvudtaget på kanalen helt enkelt. Så vi får se vad vi kan tänka sittas på istället då under tiden till jag får lusten att spela softpark igen helt enkelt. Till jag får lust att spela softpark och Batman igen som sagt. Men softpark som sagt har jag väl lust att göra snart igen, men det är bara Batman som jag inte just nu har någon vidare motivation till att spela in helt enkelt. Så det är väl det då. Men och ja,
och Sunset Overdrive är ju också ett spel jag egentligen skulle kunna spela in en episod till på, men jag funderar faktiskt på att försöka livestreama nästa episod på den istället också, så ja, det får se vad det blir nästa gång, och när jag eventuellt får tid till en livestream då, för just nu är det rätt mycket med allt annat för tillfället, som min FIFA-kanal och allt det här, så jag hinner inte riktigt med att livestreama eftersom jag lägger mycket tid på min FIFA-kanal, och som sagt vill komma någonstans med den kanalen också helt enkelt. Så det är den jag håller på och tar mig tid till mest med, och så bland annat så ja, lägger jag mest tid på den här, och det är de två kanaler jag lägger mest tid på egentligen. Och Retrohörnan då så kommer ju inte ha kvar, utan det namnet Retrohörnan kommer vi ha på den här kanalen istället. Helt enkelt, så vi kommer att ja, ha en liten sådan video någon dag, om det blir på söndag eller vad det blir. Helt enkelt, det beror lite på det, vilket det helt enkelt blir, så vi får se vad vi hittar på helt enkelt. Så vi ska se vad vi ska ha här nästa, vi ska ner här i alla fall åt minst om det, och sen ska vi däråt. Vad jag stod och dolade med här vet jag inte riktigt, om att jag stod still en stund, men ja, det blev att vi gick vidare hit i alla fall och fortsätter rakt över här, och det Festering Woods är vi vid nu, och då ska vi se, eller går igenom kanske till och med, så Vana från Warriors Rest och The Thrive, The Bacon of Lights, någonting stod det där, men vi tar och fixar det, och det är faktiskt det sista vi, det är de sista två grejerna vi kommer göra för den här episoden helt enkelt. Så ja, vi får helt enkelt se hur det undrar sig och går de sista minuterna då helt enkelt. Och sen så ska jag se om inte jag ska så mycket som även hitta på något mer kul framöver kanske. Vi skulle kunna spela, jag ska säga. Vi har ju så mycket som att vi skulle kunna spela egentligen Far Cry 4, men jag vet inte om jag vill börja på det spelet riktigt än faktiskt, för eftersom det är rätt många spel vi fortfarande har att spela på kanalen, så vet jag inte, det kanske blir ett projekt sen när vi är klara. Så har vi även Rare Play också, har vi för sig också vi kan spela, men det får också bli ett projekt sen när vi är klara med den här, det här tror jag, eller också så blir det så här att vi kör spelet Rare Play på, eller de gångerna vi spelar spel med Retrohörnan helt enkelt, skulle vi kunna göra i och för sig kanske, men ja, vi får helt enkelt se vad det blir av det hela då, men nu ska vi se, vi har gått så mycket som häråt, och ja,
Vi har faktiskt kommit rätt långt in i videon ändå. Det har gått ungefär redan nästan 30 minuter. Den här är videon ungefär ändå. Och jaha, ja. Det fick jag om det är jämt vid mig med. Nu får vi se hur det här går då. Och som sagt, jag tyckte inte att den här gubben hade varit vidare min favorit. Men ni kommer då säkert att märka i nästa episod att jag helt enkelt har bytt karaktär och testa spela med en annan helt enkelt. Så jag kommer inte ha den här som jag kör med nu helt enkelt. Men jag hoppas i alla fall att ni kommer se fram emot episod 2 på denna här serien. Då, som kommer lite då och då. När det väl blir. Och även att ni vill prenumerera på min kanal så att vi kan hitta på fler roliga videos och även spela fler roliga spel på kanalen som både ni tittare och som jag tycker är kul att spela helt enkelt. Så ja, det är det vi ska göra. Men nu ska vi se vad vi ska, vi ska här i alla fall. Och sen ska vi väl plocka lite guld här, kan vi göra vad så länge. Så ja, häråt skulle vi typ. Och sen så ska vi ja, som sagt, jag hade plockat på mig så mycket så jag kunde inte plocka upp det mer. Men där. Och ska ner här. Jaha, ja. Det var det med. Vi ska alltså ner här. Då. Förhoppningsvis. Ja, det skulle vi. Men vi ska se hur det hela kommer gå här. Men ja. Det gick väl någorlunda åtminstone. Där hade vi några också nu istället då. Men ja. Och se om vi kan få ut några här eller hur det hela kommer att sluta. Och jag ska som sagt fixa lite annat kul till nästa eller nästa video helt enkelt. Och vi får se vilket vi tänker oss nästa, om det ändå. Men som sagt så kommer vi att spela mycket Diablo 3 framöver igen ändå på kanalen. Så det här är bara en av många Diablo 3 videos helt enkelt. Och ja, hopp, där dog vi också. Inte för att jag vet vad fasen jag håller på med där. Men och det var faktiskt tredje gången i den här videon jag lyckas. Och det är helt enkelt. Så ja, jag får hoppas att jag inte gör det fler gånger tänkte jag. Och det kommer en fjärde gång också. Jag lyckades dö. Ja, hopp. Bara och gå vidare helt enkelt. Crypt of the Ancients helt enkelt. Och här får vi lite roligheter, ser jag redan direkt helt enkelt. Men vi får väl hålla oss för liv åtminstone, för jag hoppas att vi kan lyckas med det andra gång. Men frågan är hur bra det gick. Och det låg väl femte gång till och med, så det var väl inte riktigt vad jag hade tänkt mig. Men det var en liten fail för mig igen tror jag snarare. Men ja, det var inte riktigt det jag hade tänkt. Men jag löser det väl i alla fall förhoppningsvis
vis. Men där fick vi väl ut dem i alla fall. Åtminstone. Men som sagt, jag har ju inte testat alla karaktärer på det här spelet ännu. Så ja, jag får helt enkelt se vilken jag trivs bäst med och spela med. Helt enkelt. Då vill jag nog bli så. Jag kommer nog kanske testa alla om jag inte är helt nöjd med den jag kör med då. Det är ju det då. Men det märks väl som sagt. Helt enkelt. Men nu ska vi se. Att vi ska gå åt häråt. Ska vi i alla fall. Och här är nere lite livet i alla fall. Nu har en hel del åter ute. Men nu ska vi se. Här. Ja, som sagt ska jag inte plocka upp mer för jag hade fullt. Jag tänkte jag var nog inte riktigt på. Men ja, det var så det blev helt enkelt. Men vi går helt enkelt och vidare då i spelet. Och nu ska vi se. Vi ska vara härnäst. Ni lyckas och i alla fall få ut den någorlunda ändå där. Och sen så ska vi väl gå vidare här ungefär. Men och så är jag. Det lyckas vi med den i alla fall. Och sen så ska vi väl helt enkelt gå så mycket som nej, ska jag säga häråt kanske. Eller ja, jag tror det i alla fall. Men det är väl någorlunda som vi kan få ut om det här också dock. Eller om det ska lyckas gå pipan. Men det gjorde det inte denna gång i alla fall. Och sen så har vi väl att vad de mer skulle ha att säga egentligen som var viktigt. Nej, jag tror inte det egentligen. Jag tror jag har gått igenom allt som jag tänkt att säga i den här videon i för sig. Så ja, det är faktiskt inget mer egentligen jag har att säga. Så det som jag har på viktigt att ta upp i alla fall gällande någon av mina kanaler. För annat än att ja, ni helt enkelt får gå över till min andra kanal och kolla den videon gällande RPG-kanalen då, vad vi sitter på istället. Helt enkelt då ni har chans att röstar av egen stråpol i den senaste videon här helt enkelt. Så ja, jag ska helt enkelt ta och försöka och se om jag inte kan ta och länka den videon i den här videon helt enkelt dock. Men ja, vi får väl se det. Men jag kan eventuellt göra ett försöka kanske göra det förhoppningsvis då helt enkelt. Eftersom vi ändå, ja, nu ändå tycker jag att det är kanske läge att köra igång lite med RPG här och sen hitta på någon annan utväg där vad vi ska göra istället. Om det ska spelas något annat helt enkelt, eller om det ska, eller vad vi ska hitta på där. Det är ingen jag vet i alla fall. Så ja, jag laddar väl upp den någon gång kanske. Och som sagt så är det där. Och rättra hörnan då, så kommer jag inte ladda upp någonting mer alls just nu, eftersom allt kommer hit istället.
på denna kanalen. Så då får ni förvänta er att det kommer bli Ritter och Her istället. Så ja, det kommer vara blandat helt enkelt på den här kanalen i Ritter och Veg. Så vi kan ha mycket roligt, vi skulle kunna spela. Vi skulle kunna spela den japanska versionen av Donkey Kong till exempel. Och så skulle vi kunna köra, ja du, vi skulle kunna köra en hel del spel helt enkelt. Och där finns det även en del RPG som vi kan köra. Dock, det finns en hel, ja, jag ska kolla upp vilka RPG-spel som finns då inom där. Dock, i alla fall på Xboxen gamla har jag i alla fall en hel del spel på då. Och det är alltså den första Xboxen helt enkelt som vi snackar om då. Och sen har vi väl, ja, har jag inte så mycket RPG på PS2, men det är väl något. Och PlayStation 1 vet jag inte om jag har något RPG på faktiskt. Nej, det har jag inte, för jag har inte tillräckligt många av typ PlayStation 1 och Nintendo 64 och allt det här. Så många spel har jag faktiskt inte egentligen på kanalen. Så eller som man skulle kunna köpa på kanalen då, men ja, då blir det väl mest blandat. Men först och främst är mest PlayStation och Xbox vi gör i första hand, och sen så kanske jag poppar upp något annat i brand också. Så det får vi helt enkelt se det, hur det går. Och ja, det är då igen ytterligare en gång i denna videon. Och ja, hopp, där dog vi igen. Jag hann ju jämt att leva så lyckas jag dö igen. Det är ju perfekt. Men alltså, det var just vad jag behövde egentligen inte. Men vi ska se om vi inte lyckas få upp den här någon gång kanske. Eller ja, jag tror vi försöker ta ut honom så länge istället. Så om det går bättre. Så. Och. Hopp. Hopp, ja. Men jag ska se. Och vi ska alltså rått. Helt enkelt då. Ja, det var så bringa till. Okej. Ja, ja. Gick från det på oss också. Ja, ja, det är väl det roliga det med. Det är så det kan se ut ibland. Men ni ska se. Vad ska vi nu då tro helt enkelt? Vi ska väl ta och quest completed. Yay. Jep. Jag tror inte lågen svår. Så tog ni ut sist. Men okej. Det var det vi skulle göra sig. Men ja. Vi ser ut som att den här videon snart kommer att benämna sig mot sin slut här, men inte riktigt än dock, men det är om en liten stund så. Men jag hoppas i alla fall att vi vill se mer Diablo 3 från mig. Så får ni få hemskt gärna tumma upp videon om ni gillar den. Och ja, prenumerera på kanalen helt enkelt. Så får vi helt enkelt se när nästa video på Diablo kommer upp helt enkelt. Men vi går vidare som sagt här i alla fall åtminstone. Och sen så går vi igenom där.
Och upp här. Också. Och sen så ska vi se. Går vi för nästa trapp här. Och sen så går vi dit. Till där. Helt enkelt. Och ja. Det är väl allt vi... Checkpoint här, ja. Med allt vi har och gjort i dagens episod, men det är rätt så mycket vi har gjort än då, och som sagt så kommer jag hitta på massa nice spel i fortsättningen helt enkelt på kanalen, så ja, ni får vara med och prenumerera och tryck på gilla-knappen om ni vill se mer roliga spel från mig. Och som ni inte får det missa. Då som sagt kommer det att komma mycket, mycket roliga och intressanta spel på kanalen helt enkelt. Så ja, ni får ha det så bra tills dess. Så syns vi väl i nästa video helt enkelt. Och om vi kan få 5 likes så kanske vi får se om det blir en Diablo 3 video igen, eller om det blir någonting annat på kanalen. Men ja, det var allt ifrån mig helt enkelt. Så ni får väl ha så bra tills dess helt enkelt. Så syns vi i nästa video. Så ja, nu får jag bra. Hej då!